Hallå Norrköping och Monica Sundvad, hallå. Ja, hej. Hej. Det handlar ju om att islam kommer att ta över Sverige. Hur då menar du? Jo, jag menar att muslimer behöver inte vara duktigare än oss. De tar över helt enkelt genom att bli flest. Genom att yngla av sig menar du? Jag använder inte sådana ord Teppat. Utan det handlar om en stor invandring av muslimer till Europa. Och att de föder fler barn än de europeiska folken. Det är enkel matematik. Det går att räkna ut när de blir flest alltså. Och då kommer de att rösta på ett muslimskt parti. Det finns ju inga muslimska partier det i Sverige. Det kan skapas, som... Teppas. Ja, men samtidigt så kan det ju vara så här också, och vilket ju, så är det i verkligheten, att det kommer människor hit från andra länder med sina kulturer, men så blir de, som man säger, integrerade. Och kanske att ta reda på fakta, snälla Teppas, jag ber dig. Ja, men du har haft sådana som har ringt hit. Det är ofta de som är motståndare till islam som pratar om fakta. Så fakta är också att den amerikanska kulturen... Ta reda på fakta själv. Jag uppmanar alla lyssnare. Ta reda själv på fakta. Nu får jag prata här. Försök att vara tyst, Teppas. Det här handlar om våra barn och barnbarns framtid. Vill vi att de ska leva under sharia-lagar? Sharia-lagar nämligen, i muslimska länder är det Koranen som är lag över alla andra lagar. Sharia betyder att få... Det vet jag. Du behöver inte förklara vad sharia-lagar är. Det tror jag svenska folket inte vet. Jo då, svenska folket är inte korkat. Du får ju prata hela tiden sen. Låt mig nu få 5 minuter. Nej, men du får inte hålla någon monolog tyvärr. Vi vet vad sharia-lagar är, men du måste beskriva mera om vad är hotet från islam. Vad är det farliga? Alltså, jag säger inte att muslimer är elaka människor. Alltså, hotet, förstår du, det är att de genom sin godhet inför Koranen som lag. De gör det därför att de är övertygade om att deras religion är den enda rätta. Men hur skulle det kunna åsidosätta våran demokratiska grundprincip? Det förstår jag inte. Det är så här, du förstår inte det? Nej, okej. Okay. Det är så här, att när muslimerna har blivit flest, inom 2-3 generationer så blir de per definition flest. Därför att de föder cirka 4 barn per kvinna. De fördubblar sin befolkning för varje generation. Medan européerna föder mindre än 2 barn och de minskar med 1/4 för varje generation. Samtidigt är det så att det är den västerländska konsumtionskulturen som, det är den som människor över hela världen trånar efter. Den föraktas av muslimer. De har Koranen som den enda lagen. Ja, men över hela världen så pågår ju en folkförflyttning från landet till städer och kuster där man kan tjäna pengar och köpa saker. Det är ju det, det är snarare de konsumtionen som... De föraktar allting som inte står i Koranen. Det gäller våra barnbarns framtid, Teppas. Det här är allvarligt. Jo, men jag hör, du talar med darr på rösten om våra barnbarns framtid. Men jag undrar om inte du målar fan på väggen. Bevisa för mig då. När de har blivit så pass många så att Teppas och Medelsvensson förstår att det här är farligt, då är det för sent att hejda. Ja, men det var ju samma resonemang om judarna förr i tiden, att om judarna liksom gjorde för många barn och så, då skulle de inte... Det har inte med saken att göra. Ja, men det är samma grundsyn. Ja, på, men det har inte med den här saken att göra. Jo, det är samma, det är samma människosyn. Det att vissa är dåliga och de har sjuka syften. Vi bjuder in Koranen till Sverige och gör den genom vår demokrati, så låter vi muslimerna bli flest. Och sen tar de över genom ett sista demokratiskt val. Okej, jag hör vad du säger. Vi får se vad andra säger. Tack ska du ha för att du ringde. Hej, 099 510 10.